Fiskar. Fiskarnas skelett. Fiskarnas skelett utvecklas varje dag och blir hårdare och hårdare. Och till slut blir det ett vanligt skelett. Det finns fiskar fortfarande med broskskelett. Fiskarnas skelett är vit, men ibland är det gult när det är gammalt. Detta skelettet är gult och gammalt. Fiskarnas rom. Fiskarnas ägg heter rom. De lägger flera tusen ägg rom för de har mer fart. Till exempel att de ligger i bäcken på en golfbana och det får en golfboll på sig. Så det är därför de lägger flera tusen ägg. Av rom kan man göra kaviar. Fiskarnas rom är rödrosa eller vita med en svart prick på. Vanligt rom till vänster och rom på burk till höger. Fiskars sinne. Fiskar har bra luktsinne. Lax har det bästa luktsinnet av alla fiskar. Fiskar använder mycket lukten. Fiskarnas syn är dålig så de kan bara se på nära håll. Det är riktigt bra smaklökar. Fiskar kan äta till exempel till sushi. Sushi! Stim är tusentals fiskar som simmar tillsammans i en grupp. Fiskarna är oftast av samma sort. Dessa är samma storlek och de är små. Stimmet är rädd för oss och det blir tätare och tätare hela tiden. De som äter stim har svårt för att ta dem när de kör tätare och tätare. Här är ett stim och det är många fiskar som du ser. Fjäll. Fjällen finns för att skydda fisken mot skador utifrån och täcker varandra ungefär som teglet på ett hustak. Man kan åldersbestämma fisken genom att räkna de årsvarv som bildas när fjällen växer. Detta är ett gammalt fjäll som du ser. Valhajen och megalodon. Valhajen är världens största levande fisk. Valhajen är rädd. Är den enda som är slikt med ryckaren. Valhajen kan bli 60 år gammal. Den största valhajen man har sett är 20 meter lång. Det fanns en annan här som heter megalodon. Den största megalodon låg 30 meter lång. Den fanns cirka 1,5 miljoner år sedan. Det sägs att man har sett skuggor av megalodon. Deras familj är hålranshajen och släkt med valhajen och megalodon. De är rädda för rökgarna här och de äter och de åt rostfiskar. Megalodon! Djuphavsmörk. Djuphavsmörk har inga bukfenor. Honorna kan bli 6-10 mm långa och honorna 6-8 mm. Djuphavsmörk är i djupet 300 meter ner i vattnet. Djuphavsmörk saknas simplåsa. Djuphavsmörk! Fiskfenor. Hos broskfiskarna, haj och rockor är fenorna köttiga och olediga. Olediga fenor utan led. Fenor gör så att det kan gå att svinga. Detta är olika fenor. Analfena, bukfena, fetfena, ryggfena, skärmfena. 3. Ryggfena. 4. Fettfena. 6. Stjärnfena. 7. Analfena. 9. Bukfena. 10. Bröstfena. Gälar. Gälar håller på fisken som det andas. Det sitter vid huvudet. Det brukar vara röda. Gälarna sitter bakom ögonen. Fiskarna tar upp syre från vattnet. Det strömmar förbi gälarna. Gälar. Befruktning fiskar. Fiskar får barn och det heter befruktning. Man kan också säga att det läker. Honan sprutar ut ägg och honan och hanen sprutar ut mjölke. Äggen är rom. Och mjölke är sädesvätskan. Mjölke kommer över äggen och då blir det befruktade. Befruktning, fiskar, gäddehona och gäddehane, ägg och mjölken. Filmer. Nemo.
Piranha. There's something in the water. Det stora blå. Rädda Willy eller Free Willy. Källor, Google bilder, Wikipedia, NO-papper, elever och lärare. Fiskar, 3 blåsfiskar. Djuphavsmörk, 2. Abborre, 1. Megalodon, 1. I detta hav finns det mycket sjögräs och koraller.